Klassiska, välbekanta, trygga smaker med djupa rötter i Skånemyllan. Med en modern, tekniskt driven experimentlusta. Därtill årets dryckesupplevelse. Daniel Berlin. Första plats, nästa klass, årets bästa restaurang, gastronomi. För att med noga avvägda, men ytterst envisa steg, ständigt förflytta gränserna för sin egen, säregna nordiska gastronomi. I kombination med allt intressantare dryckesutbud och en ambiance som närmast perfekt knyter ihop upplevelsen. Färviken Magasin. Kortast, men känd kortast kanske. Mario.